Sailor klädde sig i sina finaste kläder. Nytvättad skjorta och grå kostym. Pekka, Sailors lilla hund, satt i pyjamasen och la patiens. Du måste skynda dig, Pekka. Klockan är redan 22:30 och fru Jackson ska spela i kyrkan idag. Sailor ringde till taxi. Kom fort, vi har bråttom. Men vi har ju inte ätit frukost än. Nej, vi hinner inte, vi får äta efter kyrkan. Sailor knöt slipsen. Ja, jag kommer. Taxin är här! Taxin stod och väntade med skakande motor. Den körde på tomgång. Hallå där, här är vi, vi ska till kyrkan. Ja, varsågod och kliv in. De åkte iväg ut mot havet. Taxichauffören lyssnade på radio. I bukten låg ett rostigt lastfartyg för ankar.